Marginalskatten. Bertil, marginalskatten. Det är den faktiska kostnaden som man måste se till. Den faktiska kostnaden. Är du med? Mm. Ja, visst, visst. Den faktiska kostnaden. Mm. Jaha, är det du som får befälet ombord? Ja, det är klart att det är. Men... Ja, inga män här inte. Men är den större eller mindre, Rut? Mindre, Bertil. Mindre. Mindre. Ja, nu tar vi det lugnt. Allt tar sin tid. Efternamn? Åsson Larsson. Larsson? Jag har bråttom. Stavas det med ett eller två S? Spelar ingen roll. Nej, för dig kanske, men för mig är det en väldig skillnad. Ett eller två? Vad har du skrivit? Det säger jag inte. Två. Ja, då får vi börja om då. Nya blanketter. Allan. Ja? Hon har räknat ut att jag har rå. Ska jag slå till, tycker du? Det är klart att du ska slå till. Passa på. Polis får aldrig tveka att slå till. Efternamn.